Klart till start, post time in 1 minute, Marshall calls the trotters. Départ, stång in minut och départ. Start in 90 minuter som start. Man kan nå in 1 minut, alla partens och yxi minut till läktarna, jacka läktarna. Sekunder. Thirty seconds. 15 seconds. 15 seconds. 7:e loppet, Elitloppet, försök 2, Stig och Johanssons pokal som presenteras av ATG. Startbilen rullar. Det är dags igen, gott folk. Ekipagen ser ut att vara väl samlade bakom bilen. Vi har nu 100 meter kvar till start. Invändigt ett Best of Dream trio som öppnar snabbast längre ut i banan, kommer 4, Hail Mary. Ett Best of Dream trio 4, Hail Mary. Där bakom 2, Dion Face 7, Vivid Vaisas. Ett Best of Dream trio. Ser ut att vi håller ledningen kvar utvändigt 4, Hail Mary. 3, 2, Dion Face. Vi har en bit ut i banan 7, Vivid Vaisas. Ett Best of Dream trio. Upp till 500 meters passeringen, 500 kilometer tiden 08,5. Längre ner på innerspår, 3 Mr. Hercules, där i andra spår 5 och Nick. Med en lucka, stor sådan till 6 som motör, 8 Usain Tull. Ett Best of Dream trio, sällskap av utvändige 4 Hail Mary. Jobbar där i tredje, det gör 7 Vivid Vaisas. 2 Dion Face finns i andra spår, 3 Mr. Hercules invändigt läge. Längre ner 5 Monek, 6 Sammotör. Upp till kilometern, ett Best of Trio finns där på innerspår 4 Hail Mary tar över kilometertiden 09,1. Med ett drygt halvar till mål 4 Hail Mary, 7 Vivid Vaisas är där på utsidan. Vi har där bakom 2 Dion Face. Längre ner 5 Monek, 6 Sammotör. De här är i utgången av svängen. Det är mindre än 300 meter till mål. Just nu med en klappling till Oro. Invändig är 4 Hail Mary. Vivid Vaisas finns utvändigt. Här kommer 5 Monek, 6 Sandmotör längre ut i banan. 5 Monek, Sandmotör med bra fart under hovarna. 100 igen till mål. 5 Monek, här kommer 6 Sandmotör. Med invändigt även 7 Vivid Vaisas. Sandmotör! Diskvalificerad nummer 3, Mr. Hercules, Santoraitala, fiska 3.